Hejsan! Idag tänkte jag köra The Makeup Challenge. Jag vet säkert vad det går ut på, fast jag tänkte köra lite annorlunda. Sminkprodukter har jag liksom vanliga sminkprodukter, bara att jag har några som sitter ihop, typ eyeliner och mascara, ska man sätta ihop dem på ett ställe. Och sen i ansiktet, ja. Så har jag tagit så här typ hakan, pannan, näsan, ja. Så vi kör helt enkelt igång. Då tar jag en av varje här, en ansiktsdel och en liten del. Första, puder, läppar, puder på läpparna. Ser skillnaden på solen. Ja, puder på läpparna. Vad är pudret då? Här var det. Nej, där. Jag såg det här stora. Ta bort. Så. Då tar jag helt enkelt med handen. Så. Det här kommer. Nu bara tungan, så någon härifrån. Vi börjar. Näsan. Så det här, alltså eyeliner. Näsan, eyeliner. Okej. Jag var lite musnäsa. Det är ändå på näsan. Så kör vi. Här står det. Läppstift. Hela ansiktet. Vi kör igång. Nu kör vi nästa! Då blev det här. Oj, förstörde den ju. Jaha. Brås. Vart blev det någonstans? Skinnbenet. Skinnbenet. Alltså jag vet inte om man säger så. Här, brås. Och där. Jag tror jag tar med händerna för henne. Annars kommer det bli jättekonstigt. Alltså, oj. Det här går jättebra. Det syns inte. Fan. Ja, men vi kör en till då. Ögonskugga. Vart är det? Kinden. Nu tar vi en sån här rolig palett. Så, nu kör vi nästa. Det här blir den sista. Den är rolig. Okej, baby cream. Vad blir det då? Ja, ögonbrynen, baby cream. Kör vi igång. Så, baby cream. Nu blir det här väldigt mycket. Då blir det här. Ja, vi tar en sista. Penna, nu får säga. Mascara. Mascara. Hakan.
Då tar jag denna. Nej, det gör jag inte. Jag vill inte förstöra mammas.